Ja, underbar fredag kväll i spöregn på Älta IP. Match mellan hemmalaget, Älta pojkarna 5 i gula tröjor, svarta shorts mot tjejerna i Bojes. Bra, Jana. Gå på fart bort till Kajsa! Kolla din spelare, Lea! Ta varsin, lyft upp tjejer! Lurre! Håll bredden i kassa. Greta också spelbar nu! Nej! Bra, ta ytan! Bra! Bra! Hittar vi någon? Nej! Nu då! Åh, bra! Bra, Sia! Vi ska alltid hitta luckan. Ja, verkligen! Ibland ska man ha det. Hela vägen. Varsin. Har vi. Backa. Ut, Louise. Bra. Ta fart. Men Greta finns. Bra, ta fram. Fick han. Bra. Ja, det är synd. Det är din Kajsa, ta den. Greta, gå på ytan. Ja, det jättebra. Bra, den har vi, Lois. Ta den. Akta. Bra. Speed. Bra. Johanna, spelbar! Åh, fint! Bra, Vendela, bra försök! Måste lägga ner den! Har vi! Bra! Bra, Kajsa, full fart, du tar 34, nu Lois! Bra! Täckskott! Inga riggar! Gå dit! Bra, ta långsamt! Vända kort!
Gå och vänd lätt, tro på studsen, den går. Får gå hela vägen. Bra! Bra! Bra, ta löpningen, Kajsa! Bra släppt. Titta framåt, Tuva! Du har Vendela i luckan där! Snacka med Vendela! Ta fram! Spelbar, Greta! Super. Ja, nu har vi Lois. Olle! Behövs ingen mur, tjejer. Låt den i tre bollen. Ta varsin stolpe, backarna. Greta tar en stolpe, Johanna. Låt den i tre. Bra. Varsin nu, tjejer! Ja. Lea, du har där, ja. Gå, Lea! Gå, Lea! Ja. Tuva, var med och jobba! Stå inte och titta när de var bara. Slå den i fickan! Bra! Det är bra, Johanna. Bra, bra. Bra. Du hinner. Aj, ja. Nära. Bra, Johanna. Bra, bra, bra. Jag har här. Andra. Ja, ta det lugnt. Gå dit. Men. Peta inte nu, tjejer. Ordning och reda. Hem, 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 Johanna. Vändla. Ja, Tuva. Där är din kille om de har bollen. Rätt sida om han. Där, bra. Hem, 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 mom. Hårdare! Pontus! Pontus! Lea, bomba där! Hårdare! Men vad fan? Kolla! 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 Nu var inte så. Tjejer! Alla, när de har bollen, nu är det tre stycken som stannar och går på. Och så fortsätter de att springa. En går på, de andra måste följa med deras spelare. Det är fyra man som står där och tittar. Bra,
Bra, vänta, gå på andra sidan, gå på andra sidan. Fortsätt, fortsätt. Slarva inte nu tjejer! Har vi innan stöd? Tjejer, kom igen! Ordning. Oj, ja. Ja! Bra, Johanna! Bra, Jojo! Vendela, Vendela, kom! Det är bra. Hemjobb för dig, jätteviktigt. Bra, din spelare. Men till och med händer. Bra jobb, Kajsa! Bra, bra, Kajsa, var det lugnt? Vända bara! Bra, rätt i positionen nu. Snyggt. Bra. Kajsa, du vill ha den? Kajsa, tveka inte. Full fart in direkt när du slager den. Spring inte och titta om hon tar den eller inte. Det är bara full fart. Du vill ha tillbaka den på väg. Ja. Bra, Vendela. Bra, bra. Har vi. Bra. Fart, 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 Johanna. Fart, Johanna. Bra, gå Johanna. På bortre, Vendela. Gå på bortre. Vad kommer det här? Gå! Sida,
handen igen. Det är han. Gå Johanna, gå Johanna. Gå Johanna. Åh, oh, det är så starkt. Men det är skönt att den är iskall i och för sig. Eller hur? Gå Johanna, gå emellan. Begär avstånd innan tjejer, behöver inte stressa. Greta och Johanna, bytt plats! Greta och Johanna, Tuva kom! Andra sidan var honom, Vendela. Upp och stöt nu, tjejer! Gå dit! Gå dit, gå dit! Bra. Johanna, du är mitt! Johanna, Greta, Greta! Ole! Bra, ta fram! Johanna. Bra, bra till! Bra, då är jag om Greta! Täck före, täck före! Bra, det är våran! Du har Vendela! Fortsätt! Bort det finns! Inte för långt ner Vendela! Vendela, gå dit med Kajsa! Ta löpning Kajsa! Göran! Oh, vad bra. Oh, det är en sanning. Jag har vittring på några strutar. Lägg ner den. Handen igen. Det är bara en halv minut kvar. Kasta Lea långt, snabbt! Håll bredden, Kajsa!
luft på steg. Så ja.